Visslanda och Emmaboda. Och nog för att många band brukar hitta på konstiga namn, men katten våldtar hunden. Cat Rapes Dog, det måste väl ändå ta priset. Det här undergroundbandet, de släppte sin första skiva 1989 och är vid det här laget ganska välkända. Största publiken, den har de dock i Tyskland och Belgien där de turnerar allra mest. Musiken, den är ganska våldsam med ofta ganska råa texter, lite smått blodiga och en del politik också. Snart kommer fjärde CD:n som heter Biodegradable och vi har tjuvlyssnat. Du är alltid en av skön. Jag älskar dig. Från början var det att den lilla katten våldtar den stora hunden. Och vi är katten och samhället är hunden. Ironiskt. Vi är liksom ett glatt gäng och gillar att ha roligt. Och det är väl därför vi håller på helt enkelt. Rätt kul att skriva ironiska texter. Mycket blod. På ett överdrivet sätt så alla fattar att det är överdrivet. Halvpoppigt sådär lite. Det ska vara lite fart och lite sådär. Jag vet inte så mycket för att skriva sådär lugna ballader precis. Mycket röj, gärna. Som Things I Hate. En lite anti-skinhead låt. Jag har varit spelare i Sverige och lite överallt så har det stått skinhead då. Diggat den låten. Det är bevis på hur tröga folk är. De inte fattar vad texten handlar. Elektropunk kallade vi det ett tag. När det var många som frågade om man skulle kalla det så var elektropunk. Punk fast utan gitarr. Bara med synta och trummaskin. Fast och nu har vi gått över med, nu är det mer, jag vet inte vad man ska kalla det. Jo, de skulle göra en cover på Black Sabbath, Iron Man. Och där fick jag börja hjälpa till och lägga näsan i blöt lite grann. Så på den vägen är det. Fruktansvärt bra text egentligen. Nästan alla band idag de skriver med direkt att världen är som den är, the world is good. Världen är dålig, skriver de flesta då. Men det ironiska är rätt intressant. Alltså, nu är det inte så mycket politik. Vi har alltid varit rädda liksom för att man ska tappa publik genom att vara åt ena hållet. För då kanske man tappar några där. Och då är det bättre att inte säga någonting. Hur reagerar mormor på att du spelar i sånt här band då? Jag tycker bara det är kul. De gillar ju förstås inte musiken då, men just det här, de tycker det är roligt. Och det som är bäst är väl mina barn, familjen. Det som är sämst, vet inte. Krig och nej, det är för tråkigt. Ja, bäst är väl att spela min flickvän. Sämst är väl folk som offrar en hel lördagkväll med att titta på bingolotto. Vi skriver vad vi själva tycker. Både i musik och text. Det är liksom
Men det är en reflex av nyheten på TV. Bäst är ett bra gig. Sämst är när man står i studion och stampar och tycker att nu har jag gjort mitt och vill inte göra om det här fler gånger. Från det där lite tyngre Catch Rapes Dog ska vi över till lite mjukare Chapter 2 som ikväll besöker Växjö. De är ute på turné, de ska vidare till Nässjö och sen blir det Kalmar där ni kan se dem nästa torsdag, liten 17 dag.